Lasse nämnde ju tidigare att Andy Williams var hans ungdomsidol. Nu ska jag be få sjunga en låt av min tonårsidol. Ett band som heter The Smiths. Crooner-genren, eller vad man nu ska kalla det, var ju på 20-talet. Och så vi har försökt att bredda det här ämnet lite. Så att The Smiths, det var ett band som fanns på 1980-talet och så vidare. Nästa sång som jag ska be få sjunga tycker vi också faller inom den här
ramen. Och det är en sång av en australiensisk artist som heter Nick Cave. Mattias Ståhl spelar vibrafon. Whispered on the